Ett event kan man säga. Lite födelsedagsevent. Det är en Pikachu med keps. En Ash-keps. Precis som i originalserien. Och den måste jag fånga. Oj då, tappade en boll. Okej, kom igen Pikachu. Pika pi. Nej. Jag vill helst inte slösa hallon, för de använder jag till att mata på gym. Numera. En tjej. Pikachu. Ja, men jag får väl ge ett hallon då. Det behöver ont om hallon. Det har jag i alla fall tycknäls rätt mycket på. Oh, ännu en Pikachu med mössa. Med hatt. Men jag tycker det här är i alla fall den absolut coolaste och absolut sötaste av alla Pikachus med hatt. Så jag känner att jag tänker att fånga så många jag bara kan. Så många jag bara kan. Nu är jag snart framme vid en Ash-pika där. Jaha. Här är den Ash-pikan kanske. Nu ska vi se. Kom igen min söte lille vän. Jag ger dig en Great Ball. Eller en till. Gäller att passa in de här animationerna. Jag är för ivrig. För nej men, måste jag verkligen, ja, jag måste ha mera hallon i stopp eller gym sen. Jag slösar allt på dig, Pikachu. Ja, men hallå, du får ju allt. Vet du vad? Du ska till och med få. Nu är det lyxare. Nu är det lyx, min vän. Så nu bör du stanna i den här bollen, annars blir jag lite ledsen på dig. Kom igen. Två, du har fått gyllene hallon. Bra, jättebra. Ho, ho, ho. The Pikachu was caught. Undrar om det var. Japp, det var den jag trackade. Då kan jag fortsätta min Pokémon-jakt. Japp, jipp, jipp, jipp. Det är en raid här, men bara en Jolteon. Strunta i den. Här ska finnas en Pikachu i glaspelaren. Kom igen. Var är du? Pikachu! Visa dig! Kom igen! Åh, det surrar, det surrar. Är det? Där är den! Nu ska vi se! Pikapi! Okej! Ja, vi kan väl. Det gör vi. Och så, vi har ganska många. Pappa, det är ingen fotboll heller! Kom igen nu, det var en handboll, du tog lyra, Pikachu. Kom igen. Två. Nej! Nytt hallon, jag vet inte varför. Och så tar vi den här, det är ingen fotboll. Knock på dig. In i bollen. In, nej! Det var då en besvärlig Pikachu. Okej, nu ger jag dig den. Okej, love you. Okej, love you. Stay with me. One, two. Yay! Gotcha! Pikapi med Ash-keps. En kille den här gången. Okej. Fylla på. Hallon. Nej. Okej, jakten fortsätter kanske, vi ser. Det dök upp en Pikachu-tjej här istället. Okej, fånga. 15% batteri. Hallon. Great ball. Gul ring. In i bollen. En. Två, snälla. Ja, gotcha! Okej, undrar om det var den
Pikachun. Det var den Pikachun. Okej. Och Pikachu. Kom igen. Kom igen. Stopp först eller pika? Nej, pika. Pika, pi. En kille den här gången. Ja. Du får faktiskt till och med ett gyllene hallon och en ultraboll. Och så missar jag totalt. Kom igen. In i bollen. Stanna nu. Jag har gett dig så mycket. Få. Snälla, snälla. Ja, gotcha. Gotcha. Nu ska vi se. Den var inte dum. Jag tror att vi stjärnmarkerar den så att jag inte gör något dumt. Okej. Okay. Den kan jag ta. Förhoppningsvis fylla på lite av någonting. Ja, bollar i alla fall. Mm. Pikachu. Kom igen. Här ska du vara. Här ska du vara. Surr. Pidgey. Men ingen Pikachu. Hallå. Jag är vid rätt. Var är Pikachu? Mm. Var är Pikachu? Där är Pikachu. Där är Pikachu. Ska vi se vad det här är. 378. Okej. Okay. Vet att jag inte borde slösa de där hallonen. Men jag vill ju så grymt gärna ha den här. Ja. Gotcha again. Pikachu med keps. Supersöt. Coolaste hatt Pikachu. Absolut. Ingenting att gnälla över här inte. Absolut ingenting att gnälla över här. Bästa de har haft hittills. Och här tackar jag för mig. Hej.